Gud vad kul det känns att vi ska planera vårt äventyr med den där boken. Ja, jag håller med. Det gör du verkligen, Greta. Men plinga på nu då. Ja, okej. Åh, nu måste det vara Hans och Greta som kommer. Ja, vad roligt för grabbarna. Jag går och öppnar. Nej men hej Hans, hej Greta, välkomna. Hej Claire, vi skulle leka med Pelle och Josh idag, de är hemma va? Ja absolut, de är uppe på övervåningen, det är bara att smyga upp. Hejsan Hans och Greta, välkomna hit. Claire, skynda dig, nyhetsankaret Gary intervjuar nya presidenten här på tv. Åh Göran, vad intressant. Hörrni, det är bara att komma in, vi går och kollar på presidenten. Ja, kom då Hans och gå in då. Ja. Hej och välkommen till Brookhavens nyheter. Jag är här vid presidenthuset och intervjuar Brookhavens nya president, Jeanette. Hej Jeanette! Nej men hej Gary och varmt välkommen hit. Tack så mycket. Ja, nu har ju du precis blivit president här i Brookhaven och folket har ju givetvis stora förhoppningar på vad som kommer hända när du sitter vid det här bordet. Kan du berätta, vad har du för planer? Vad kommer du fokusera på när du är president? Ja, en stor fråga är ju såklart brottsligheten här i Brookhaven. Det har varit en lång tid nu av mycket brott och väldigt hemska skurkar måste jag säga. Jag vet ju att ni har haft den här Grimm och även den där trollkaren Krokus. Och sen på senare tid har det också varit den där Gretchen som har gjort hemska saker här i Brookhaven. Det här kommer jag sätta stopp för som president. Ja men det låter ju såklart bra. Ja, vi är väldigt trötta på brottsligheten här i Brookhaven. Det tror jag de flesta håller med mig om. Och jag själv har varit drabbad. Är det någonting mer som du kommer fokusera på som president? Ja, en annan känslig fråga här i Brookhaven har ju varit de skenande matpriserna. Det har blivit riktigt dyrt att leva här i Brookhaven och det drabbar de allra fattigaste. Så det är en annan fråga som jag kommer fokusera på under mina år som president. Ja, det är ju också någonting vi verkligen har märkt av här i Brookhaven. Det låter som att du har sunda prioriteringar, men nu får vi bara se om du lyckas genomföra det också. En lite mer privat fråga. När du flyttar hit som president, kommer du själv eller har du familjen med dig? Nej, jag har ju inte flyttat hit själv. Jag har med mig min son, Claes. Han kommer börja här på Brookhavens skola och lära känna alla de andra barnen. Så jag hoppas han också får ett lika varmt välkomnande som jag har fått. Ja, men det tror jag nog. Brookhavens skola är riktigt trevlig. Så hör där hemma nu. Se till att ge presidentens son också ett riktigt varmt välkomnande. Det här var allt för min intervju med den nya presidenten i Brookhaven. Tack för att ni har tittat. Hej då, från mig, Gary. Men gud, jag tycker hon verkar vara en riktigt bra president. Och vad roligt att hon vill fokusera på brottsligheten. Då kanske det blir mer resurser till oss poliser. Ja, jag håller med. Hon gav faktiskt ett väldigt bra intryck. Och hörde att hon berättade att hon hade ett barn med sig också? Men pratade inte Josh och Pelle om att de skulle få en ny kompis i skolan? Tänk om det är presidentens son som ska börja i deras klass. Ja gud, det har du ju rätt i. Det tänkte jag inte ens på. Men bra i alla fall att det är någon som vet hur det är att ha barn och sådär. Hej Josh, hej Pelle. Tjena hörni, vad bra att ni är här äntligen. Ja, äntligen kan vi börja planera vårt äventyr. Kom, vi sätter oss här på mattan och börjar läsa i boken. Alltså gud vad spännande det här blir. Ja, vilket äventyr. Okej hörni, alltså förutom själva kartan och sådär så verkar det finnas en berättelse här. Och typ instruktioner vad man behöver göra. Oj vad spännande. Men berätta då Pelle, läs. Ja, läs vad det står nu Pelle. Gud jag får typ rysningar av det här. Okej, nu läser jag då. Piratskattens hemlighet. Det var en gång i staden Brookhaven. En stillsam och fridfull plats. Där det mesta handlade om vanliga människor som levde vanliga liv. Okej. Så det som står i boken utspelar sig i Brookhaven alltså? Ja, det verkar så. Jag fortsätter. Men det fanns en legend som nästan alla i staden kände till. En legend om en försvunnen skatt som gömts för länge sedan av en ökänd piratkapten vid namn Kapten Blodskägg. Va? Vadå Blodskägg? Det låter ju jätteläskigt och farligt ju. Ja, jag håller med Greta. Det låter väldigt läskigt. Men det känns som att det här var för väldigt länge sedan. Och dessutom så är det ju förmodligen bara en saga. Ja, du har väl rätt Hans, men det känns ändå lite läskigt. Men fortsätt berätta då, Pelle. Ja, jag fortsätter. Det står lite mer om Kapten Blodskägg här. Okej. Kapten Blodskägg var en grym och hänsynslös man. Han var känd för sina illdåd till havs. Hans ansikte var täckt av ärr. Och hans ena öga doldes av en svart ögonlapp. Okej, här är nästa kapitel. Det handlar om någon pojke. Kidnappningen står det. En dag när en 12-årig pojke som hette Jack lekte nere vid hamnen
såg han något som blänkte i vattnet. Nyfiken som han var böjde han sig ner för att ta närmare titt. Plötsligt kände han en hård hand på axeln. Och innan han visste ordet av var han kastad ombord på ett gammalt slitet skepp som just skulle lämna hamnen. Det var kapten Blodskäggs skepp, Svarta Vågen. Ett skepp som alla trodde hade försvunnit för 100 år sedan. Va? Vad hände med den där stackars pojken då? Ja, berätta vidare Pelle, det är jättespännande. Ja, jag läser vidare. Kapten Blodskägg sa att han hade hört talas om Jack. För det gick rykten om att pojkens farfar var den sista som hade sett den mytomspunna piratskatten. Din farfar visste något som ingen annan vet, sa kapten Blodskägg med en mörk röst. Och du ska hjälpa mig att hitta det. Pelle, det hände någonting med din röst. Alltså va? Du gjorde väl det där med flit, Pelle? Du skojar med oss bara, va? Va? Vad hände? Alltså jag läste bara boken. Alltså det är ju något konstigt med den här boken. Men vad ska vi göra då? Ska jag fortsätta läsa eller ska jag sluta? Alltså det är läskigt och konstigt, men jag tycker vi fortsätter. Ja, jag håller med dig Josh. Jag vill också fortsätta. Ja, jag med. Alltså jag är rädd, men jag vill ändå fortsätta. Så kör på nu då, Pelle. Okej, nu fortsätter jag då. Nästa del i boken heter Resan till skatten. Skeppet seglade ut på öppet hav. Men kapten Blodskägg visste något som ingen annan i Brookhaven visste. Skatten var aldrig gömd till havs. Den fanns i själva verket under stadens mark. Under åren hade kaptenen samlat ledtrådar som pekade på en hemlig grotta i närheten av Brookhavens hamn. Efter flera dagar till havs styrde de tillbaka mot staden. Men nu hade de en plan. De skulle ta sig in i grottan som var gömd bakom ett vattenfall vid stadens utkant. På en plats som ingen annan hade vågat utforska. Jack visste att han behövde fly. Men piraten hade hela tiden ögonen på honom. Jack var tvungen att komma på en flyktplan. Så en natt medan piraterna festade på däck smög Jack till kaptenens hytt där han visste att kartan till skatten fanns. Han hittade den gamla pergamentkartan och insåg att den innehöll något som kunde hjälpa honom att fly och stoppa piraterna från att hitta skatten. Kartan visade en serie ledtrådar. 1. Följ solen över hamnens horisont. Jack förstod att detta betydde att han måste vänta till soluppgången och börja sin resa mot öster. 2. När stenen sjunger följer du vinden till den dolda öppningen. Detta verkade referera till en särskild sten i Brookhaven som var känd för att avge ett märkligt ljud när vinden blåste över den. 3. Bakom vattnets slöja döljer sig ingången till rikedomarna. Här visste Jack att det handlade om vattenfallet som alla i Brookhaven trodde bara var en del av landskapet. Okej, men alltså det måste ju vara de här ledtrådarna vi ska använda på vårt äventyr också. Jag skriver upp alla 3. Ja, bra idé Josh. Ja, det är tur att du tänker till lite Josh. Alltså jag sitter bara och lyssnar på historien. Jag fortsätter läsa. Med kartan i sin hand bestämde sig Jack för att rymma. Under natten medan piraterna sov svingade han sig över bord och simmade mot Brookhavens kust. Jack skyndade sig till stadens utkant där han följde kartans första ledtråd. När solen steg över hamnen började han sin färd österut. Där han snart nådde den märkliga stenen som lät som att den sjöng när vinden blåste genom dess sprickor. Stenen ledde honom vidare genom skog och klippor tills han stod framför det stora vattenfallet. Han stod nu framför den sista ledtråden. Bakom vattnets slöja, viskade han för sig själv och gick närmare. Bakom vattenfallet kunde han känna en sval vind och en smal öppning. Han kröp igenom den och fann sig snart in i en stor grotta. Okej, jag antecknar. Snart borde vi komma till skatten. Ja, nu borde det väl stå vad som finns i den där grottan. Alltså gud, vad spännande det här är. Alltså tänk att vi ska gå ut på det här äventyret. Ja, lyssna nu hörni. Nästa del heter Skattens hemlighet. Jag läser. Grottan var fylld med skatter från alla världens hörn. Gyllende mynt, diamanter och gamla rustningar. Men mitt i allting låg något ännu mer ovärderligt. En stor gammal svart bok. Jack öppnade boken och läste. Den som finner denna skatt måste välja klokt. För rikedom kan ge makt, men kunskap vara för evigt. Kapten Blodskägg och hans pirater hade följt Jack. Och när de nu kom in i grottan stirrade de girigt på skatten. Men Jack var smart. Han visste att om piraterna fick tag på skatten skulle de använda den till ondska. Snabbt läste han den sista sidan i boken. Och då förstod han vad han behövde göra. Han tog en handfull av mynten och kastade dem mot piraterna.
I samma ögonblick som piraterna rörde vid dem började grottan skaka. Stenar föll ner från taket och började stänga ingången. Piraterna skrek och försökte fly, men kapten Blodskägg var för upptagen med att samla så mycket han kunde. Va? Det låter ju som piraterna blev fast där inne i grottan. Ja, vad då? Ska vi gå in i en grotta som är full med pirater? Ja, men Greta, det här var ju flera hundra år sedan. Alltså, du behöver inte oroa dig för några pirater i någon grotta. De är inte kvar där. Men Hans, det har ju hänt massa konstiga grejer i Brookhaven. Kolla bara på Grimms mask och magiska skolan och Krokus. Hur vet du att det inte finns kvar typ spöken från piraterna där? Ja, det har du ju för sig rätt i, men vi får väl vara försiktiga helt enkelt. Ja, precis. Alltså, vi får vara försiktiga och så får någon alltid vara beredd med telefonen och ringa någon av de vuxna om något händer. Men jag läser den sista delen i boken nu. Den heter Hemkomsten. Jack lyckades precis smita ut genom grottan innan den stängdes för alltid. Kapten Blodskägg och hans pirater var nu fångade för alltid med skatten de så desperat eftersträvat. Jack återvände till Brookhaven och berättade sin historia. Men ingen vågade längre söka efter skatten. De visste att hemligheten var både farlig och förtrollad. Men ibland, när vinden blåser över Brookhavens hamn, kan man fortfarande höra ett svagt eko av kapten Blodskäggs skratt och känna doften av havssalt i luften, som om skatten ännu väntade på sitt rättmätiga öde. Alltså, vad var det där? Jag vet inte, men det känns inte bra. Alltså, jag har kalla kårar i hela kroppen. Ja, jag med. Men vad gör vi nu då? Vi får följa alla ledtrådar i boken och försöka hitta skatten. Det är väl det enda vi kan göra. Ja, precis. Jag har antecknat alla detaljer här. Och du kan väl ta med dig boken också, Pelle, för säkerhets skull. Ja, absolut. Jag tar med den. Men då sticker vi iväg på äventyret i helgen då. Ja, det gör vi. Alltså, det känns som antingen kan det här bli riktigt, riktigt läskigt. Eller så kan vi bli riktigt, riktigt rika. Ja. Alltså, tänk om vi hittar den där skatten. Ja, eller tänk om hela grottan är liksom full av läskiga piratspökmonster. Men, ni har rätt. Alltså, det är så spännande. Vi kan inte låta bli att leta efter den här skatten. Samtidigt vid presidentshuset. Mamma, har du inte arbetat klart snart? Klockan är 5:30. Men mamma är upptagen, Claes. Kan du gå ut, är du snäll? Men snälla mamma, kan vi inte äta middag ihop? Jag vill prata lite om skolan imorgon. Jag är lite pirrig och nervös. Ja, men snälla Claes, jag har viktigare saker för mig just nu. Det får vänta. Vi får väl äta middag tillsammans imorgon efter skolan. Okej, men vilken tid ska jag åka till skolan? Jag vet inte vad jag ska göra, hur jag ska gå in, ingenting. Ja, men du får väl prata med en av assistenterna. Jag kommer sen och säger godnatt till dig när jag jobbar klart. Ja, okej mamma. Det blir väl bra. Nej, men hej Claes, hur är det? Ja, det är inte så himla bra. Jag känner mig jättenervös och pirrig inför skolan och jag vet ingenting vad jag ska göra. Och mamma är så upptagen med arbetet. Hon har inte tid att äta middag med mig. Ja, men då tycker jag att du och jag äter middag ihop, Claes. Och sen så loggar du och jag in på datan på din skolas hemsida och så tittar vi på allting. När du börjar, vad det är för lunch, vad din lärare heter. Vi kollar allting sånt. Och sen kan ju du bestämma hur du vill åka till skolan. Vi kan antingen ta helikoptern eller bilen. Okej, ja men det låter ju bra. Tack snälla Alfred. Nu känns det faktiskt bättre. Ja, alltså jag tror din mamma har lite mycket nu när hon precis har börjat sitt nya jobb. Det blir nog bättre snart, Claes. Kom nu, du får bestämma mat. Ja, jag kommer Alfred. Du är bäst.